Vad heter du? Jag heter Filippa. Filippa? Ja. Varifrån kommer du? Östersund. Vad ska du sjunga för oss idag? Another Love med Tom Modell. I wanna take you somewhere so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils in a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up. Du är söt och du kan sjunga, ja. Men näsringen och det här indie-uttalet när du sjunger, det har vi sett 1000 gånger förut. Men det gör att du inte sticker ut. Men vi är inte råda. Okay. Mm. Nej. Ja. Tack ska du ha för att du sagt. Hej.